Ja, Rasmus Alm utsedd till matchens lirare i BoIS. Och målskytt också, nöjd med din insats? Ja, det var väl helt okej. Det är första matchen typ med Andrew, eller med Andrew som anfallare, så det gick bra. Vårt samarbete var bra, så det kändes helt okej. Vad gjorde du mål? Berätta om det. Ja, Admir får bollen så springer jag som ett överlapp på han, så skjuter han nästan mitt fot, så får jag med mig den och sen rullar jag innan. Så det hade ni chanser här på slutet där du var inblandad också? Ja, vi hade rätt mycket chanser hela matchen tycker jag. Sen ledde de 2-0 och vi pratade om i halvlek om att vi inte ska steppa det utan fortsätta lira. Så väntar vi till de har 2 mål sen behöver vi spela igen, så det är tråkigt. Billy pratar om att ni blir ängsliga. Hur känns det på planen då? Alltså jag tycker att det känns så. Det känns nästan som vi försöker men vi liksom inte håller nivån uppe. Utan vi drar ner på tempot istället för att spela klart. Så ja, annars det rullar på. Vi skapar chanser i slutet men det är för sent. Det andra målet. Det kommer fler jag hoppas. Ja, det får vi hoppas. Det är bara 2 matcher kvar. Stänka dit med det.